Atomer. Atomer är grundämnen. Så varje grundämne är en slags atom. Det är den minsta enheten som vi pratar om när det gäller kemiska ämnen. Men sen är ju då atomer är uppbyggda av elementarpartiklar. Elementarpartiklar. Okej? Och de elementarpartiklarna de kallas för protoner, neutroner och elektroner. Och protonerna, de ska vi kunna sätta ett plus inom parenteser här. Och neutroner så ska vi kunna sätta en nolla inom parentes på det här sättet. Och Adam och vad heter du? Jesper. Koncentrera dig på det här nu. Ja, för det är ganska kort genomgång. Elektroner ska vi kunna sätta som minus inom parenteser här. Är ni med? Det betyder att protonerna är positivt laddade. Neutroner är oladdade. Och elektroner är negativt laddade. Protoner och neutroner utgör tillsammans någonting som kallas för atomens kärna. Medan då elektronerna de cirkulerar kring kärnan. Och cirkulerar är väl ett inte helt korrekt kanske, att den rör sig runt kärnan med en visst medelavstånd kan man säga. Så att den befinner sig på olika avstånd beroende på vilket energitillstånd den är och hur trångt det är runt kärnan. Så att de här elektronerna, allt eftersom det blir fler och fler så kommer de bli trängre och trängre och då får de inte plats vid visst avstånd från kärnan utan då måste de flytta sig längre ut. Och då blir det principen för en atom blir alltså vi har en plusladdad kärna. Och runt omkring så har vi då de negativa elektronerna som cirkulerar här. Och den här modellen då, om vi då utgår från att det här är en proton och en elektron, då blir det här det första atomen, alltså den enklaste atomen i periodiska systemet då, med atom nummer 1 och det är väte. Och då skriver vi beteckningen H här. Okej? Och väte kommer då ha atom nummer 1 och masstalet 1 på det här sättet. Nu måste jag kolla så att det här stämmer. Exakt. Nu hade vi inte den där. Nej. Mm. Okej. Ja, men vi skiter i det. Vi säger så här i alla fall att om det är fel så får jag säga till sen helt enkelt. Men det spelar inte någon större roll egentligen. Om vi har alltså ett atomnummer här och så har vi ett masstal. Så betyder det att atomnumret det är hur många protoner som finns i kärnan. Så har vi atomnummer 1 så är det en proton i kärnan. Har vi atomnummer 2 så är det 2 protoner i kärnan och så vidare. Eller det får atomnummer 2 för att det är 2 protoner och så vidare. Då är alltså väte atomnummer 1 och då blir ju helium atomnummer 2, litium atomnummer 3 och så vidare. I periodiska systemet så ser man ju allt det här va.
Sen så har man ett masstal här. Och eftersom de flesta väteatomer har ingen neutron i kärnan. Sen finns det tungt väte av 2 olika typer där det finns antingen 1 eller 2 neutroner i kärnan förutom protonen. Men det förändrar inte att det fortfarande är väteatom, utan det betyder bara att det är en annan form av den atomen, att det är fler elementarpartiklar. Och den kemiska egenskaperna ändras inte så mycket, utan det är vissa fysikaliska egenskaper som man kan utnyttja då, att det är olika beroende på att det är tungt väte. Ni har pratat om tungt vatten och så vidare, eller har säkert hört talas om tungt vatten och sådär. Och det är för att det är tungt väte i de vattenmolekylerna. Jo. Så att om vi då byter ut här och så skulle vi vi sätter helium här då. Och då kan vi direkt sätta då att det är atomnummer 2. Och sen att den har masstalet 4. Det betyder att den har 2 protoner och 2 stycken neutroner i kärnan. Är ni med? Och det här är det enda jag kan utan till. Resten slår man upp helt enkelt. Det här är ju för att det är liksom helt omöjligt att hålla reda på hur många neutroner som i snitt är i de här. Och det har inte så stor betydelse, utan det är mer intressant vilket atomnummer det har och var någonstans man kan hitta det i periodiska systemet. Så att en atom är helt enkelt ett grundämne. De är uppbyggda av elementarpartiklarna, protoner, neutroner, elektroner. Protoner och neutroner finns i kärnan. Eftersom protoner är positivt laddade och neutronerna är oladdade så kommer kärnan bli positivt laddad. Och sen så är det motsvarande antal elektroner som det finns i kärnan. Finns alltid om det är grundämnet i sin grundämnesform helt enkelt. Då blir det alltid så att är det 2 stycken protoner i kärnan, då finns det 2 stycken elektroner som befinner sig utanför kärnan. Så att summan, laddningen av ett grundämne, är alltid 0. Okej? Det är liksom jätteviktigt att utgå ifrån. Sen så är det avgörande för om elektroner kommer adderas eller tas bort. Och då är det avgörande för om den här grundämnet kommer bli positivt eller negativt laddad och därmed kommer bli en jon. Och det är också så det som bestämmer vilken sorts elektronparbindning den kommer bilda. Så att det här är liksom grunden för att få den förståelsen sen att det är på det här sättet. Så att vi kommer gå in på hur periodiska systemet är uppbyggt och då kommer vi se vilket avseende som vi kan se här. Vilka elektroner som är tillgängliga för att kemiska reaktioner ska ske eller för att bindningar ska uppstå. Och det är oerhört viktigt då att man har klart för sig den här grundstrukturen då.